Den var ju uppe tidigare här, frågan. Gafe och Office 365. Och det händer lite då och då att vi får telefonsamtal eller det kommer ett mejl och så har vi lite diskussioner med någon medlem som är lite bekymrad kanske för att ingen av de här finns ju ansluten till Skolfederation. Så hur gör vi nu? Och då brukar mitt svar vara ungefär så här att det är inga problem. Har man satt upp den infrastruktur man behöver för Skolfederation så kommer det lösa det väldigt, väldigt enkelt. Därför att vi har ju Skolfederation bygger på en etablerad, standardiserad lösning. Och jag påstår att det är ganska enkelt då att hantera det här även om inte just de här tjänsterna är anslutna till Skolfederation. Det finns många anledningar ska jag säga att ta Microsoft och Google till ett bord och sätta sig och prata standarder och implementation av standarder. Men i den här frågan så känner jag inte att det här är jätteknepigt. Jag skulle vilja säga att det här är väldigt lätt. Har ni byggt en miljö för Skolfederation så är det inga problem. Och nu tänker jag titta på tre stycken sådana här produktleverantörer, integratörer, vad ska jag kalla er för? Som just pysslar med de här grejerna. Sätter upp miljö för Skolfederation och lite annat. Och helt enkelt, håller ni med om det jag säger? Är det här en enkel fråga eller ljuger jag när jag svarar så här? Det är ju ingen del av Skolfederationen som du säger, men det är ju det är inga problem att federera till nu Office 365 eller GAFE. Så att det borde inte vara något större problem. Man måste ju hålla rätt på vad som finns i AD, vad jag förstår, i IDP, i egen som huvudman i AD och synka på ett bra sätt mot Office 365. Det är väl möjligen då svårigheten. Men annars är det ju bara en federation. Har man single sign-on in i sin egen miljö så är det bara att jobba vidare då till 365 eller vilket det nu är. Och är ni med? Ja, jag tror att det är viktigt att se då att vad det handlar om är att då, eftersom de här alla miljöerna har ju stöd för federation. Tjänsteleverantörerna här, de når vi via Skolfederationen. Sen om andra tjänster som också är federativa går vid sidan om Skolfederationen, det syns ju inte för slutanvändaren överhuvudtaget. Det handlar ju om vilken design gör du på det användarinterfacet som du har mot dina slutanvändare. Och här kan vi prata om, vi kommer till en bild snart när vi ska titta på lite andra federationer också. Vi kommer att kanske få fler federationer här i samhället i Sverige i framtiden. Och det här är ju mera en teknik bakom då inom Skolfederationen. Där har vi ett regelverk. Det är kanon för det skapar en gemensam förutsättning för hur man kan ansluta sig. Det är lätt att byta ut en leverantör för det finns gemensamma gränssnitt och allting sådant. Regelverket är viktigare än själva teknikplattformen som jag ser det. Men sen då att sätta upp en federation mot GAFE eller Office 365, det gör man vid sidan av Skolfederationen och det blir ett gemensamt gränssnitt ut mot användaren om ni ser till att det blir det i det användargränssnittet. Mikael, har du något du vill tillägga? Ja, jag tänkte också lägga till att inom Skolfederation så jobbar man ju väldigt mycket med webbinloggning. Det är bara webb. Det kommer även komma med appar. Och där inom Google har ju mest, det är allting bygger på webb där. Så där är det lite lättare. Men sen kommer man till Office 365. Då har ni ju massa tunga klienter som man ska koppla upp sig mot. Det har ju Outlook och de här. Och där faller ju tekniken platt. Där finns det ingen liksom uppkopplingsmetod som går via Skolfederation. Och därför måste man ha någonting som är vid sidan om. För annars så får man inte det fulla stödet i de här applikationerna eller tjänsterna som man ska logga in till. Mm. Innan vi fortsätter så kanske ni ska kort få presentera er också så att vi vet vilka, ni har ju några, åtminstone en av er har varit uppe på scen. Men Gunnar, det känner vi från Mobility Guard, du var ju uppe och presenterade dig själv här. Mikael Westö, du kommer från Svenska Identitet. Precis, Mikael Westö, jag kommer från Svenska Identitet. Jag är IT-ansvarig där. Ja. Och Stefan Runneberger. Ja, från Nexus då, som är leverantör. Micken.
Jag jobbar med affärsutveckling då inom Nexus, och det som vi har, vi står ju här gemensamt tre leverantörer, och vi kan väl säga att vi står ju här för vi har egentligen samma syn på det här området väldigt mycket. Ni får välja den ni gillar bäst. Men det jag hörde av er tre nu, det är lite så här att det här är inga problem, stämmer det? Nej. Det är inga konstigheter. Det är lätt att ansluta GAFE eller Office 365 eller någon annan tjänst. Och då tänker jag, varför ska vi ansluta tjänster till Skolfederation överhuvudtaget då? Det är ju framförallt för tjänsteleverantörerna, framförallt. För att de har ju lättare att få till sig kundernas infrastruktur av konton. Så att om kunderna anslutits, alltså mest kommuner och skolor och så, om de har sin infrastruktur som säger att som är så här publicerar vi våra identiteter. Och de tjänsteleverantörerna finns där ute och ansluter till Skolfederation, så är de väldigt lätt att börja konsumera de här identiteterna. Och det gör ju att för de kommuner och skolor som finns där ute har väldigt lätt att ansluta sig till just den tjänsten. Vilket gör att tjänsten blir mer lätt såld. Och då får man förhoppningsvis fler kunder. Jag ser ju det lite som en försäkring. Om du ansluter dig via Skolfederationen, då vet du att du gör ingenting som är kundspecifikt, leverantörsspecifikt, utan du håller dig till den standard som gäller inom det här området. Vill du byta ut leverantör A mot leverantör B nästa år för att det är en ny upphandling, så har du en garanti att de har följt en viss standard, och det är ganska enkelt att byta leverantör. Mm. Jag tror att det var du, Stefan, som sa något i stil med att Skolfederation har ju etablerat ett antal standarder här, och de här kan man ju använda sig av oavsett om man finns med i Skolfederation eller inte. Så man kan åka lite snålskjuts vid sidan av, men då tappar man de här fördelarna. Ja. Ja, det är något. Kort och bra. Jag tror att det finns, vi som har jobbat med Skolfederationen, alltså ett av de stora värdena med Skolfederationen, det är regelverket. Regler för hur vi ansluter oss till varandra, hur man publicerar sina metadata, vilka attribut vi ska använda oss av. Vi bestämmer oss för vad attribut betyder i en gemensam katalog. Bara det att veta taxonomin om vad betyder ett attribut, vilken innehåll har det och hur ska det formateras. Sånt finns det regelverk för inom Skolfederationen, och det har ett jättevärde när man ska kommunicera, och det är många till många. Jag kan bara komplettera det Stefan sa. Just vi har ju sett exempel från Helsingborg idag och tidigare från Sundsvall, just värdet med då samma attribut. Man vet precis vad som gäller. Lätt att hoppa mellan olika tjänsteleverantörer. Lätt för läraren att lägga upp länkar i böcker och så vidare. Alltså då har vi diskuterat lite grann. Vi kan säga att den här frågan just kring Office 365, GAFE och kanske några andra sådana produkter, den verkar vara lätt att lösa, lätt att hantera. Den här frågan var uppe tidigare. Är någon som känner att man skulle vilja... Den kom härifrån någonstans. Vem var det som lyfte frågan? Känner du att det här är svar på frågan? Ja. Bra. Ja. Och då tänker jag, då har vi löst det just den här kontexten. Vi pratar just de här två specifika tjänsterna. Vi konstaterar att man kan haka på många andra tjänster, men det kanske finns ett värde för de här tjänsterna att finnas inom federationen. Men då undrar jag, kan man använda den här infrastrukturen man sätter upp för Skolfederation till någonting mer? Skalar den utanför bara Skolfederation, och skalar den utanför bara de här tilläggstjänsterna? Hur ser det ut om i en kommun till exempel? Och som av en händelse så råkar det finnas en bild. Är det dags att jag klickar fram den? Ja, du kanske får prova själv. Höger pil lite närmare där. Ja. Jag fick det gemensamt. Det gäller att stå här. Jag fick gruppens gemensamma ansvar då att rita en bild. Det här är något som vi alla då står bakom. Men det är kanske lite grann ändå mitt sätt att rita och beskriva saker och ting. Utifrån en kommuns perspektiv så är det ju så att vi adresserar många användargrupper. Vi har allmänheten, vi har anställda, vi har elever. Och vi pratar om att det blir mer och mer viktigt med säkerhet, tillit. Det kommer nya metoder för inloggning
i de här systemen. Och låt det här ligga utanför tjänsterna. Låt det här ligga i ett eget skikt där du kan då hantera inloggning. Och, vi jobbar väldigt mycket just nu med smarta kort och certifikat och sådant som vi då ser bidrar i de här sammanhangen som säker inloggningsmetod. Och svensk e-legitimation och EID2, det vet ni väl alla att det kommer runt hörnet. Har ni inte börjat titta på det så är det dags att göra det nu. Du får lysa med laserpekan på Gunnar så vet han när han ska... Vi har Gunnar här. Ja. Nej, vänta där. Utifrån då att du har den här IDP-tjänsten av en bra leverantör då tillgänglig. Som en molntjänst eller hos dig så har vi ju då, idag nu har vi fokus kopplat dig mot Skolfederationen. Skolfederationen har en liten tjänst, en Discovery-tjänst, en metadatakatalog som IIS sköter. Och sen så har vi alla de här goda leverantörerna och tjänsterna som ligger i Skolfederationen. Men det slutar ju inte där. Imorgon bitti så är det möten nere på IIS och då ska vi prata... Sambi, Vårdfederationen Sambi, som infrastrukturmässigt är otroligt lik Skolfederationen. Det är samma federation, det är samma tekniker, fortfarande IIS som sitter där i botten och håller en central funktion. Första tjänsten är igång. Skillnaden i Sambi jämfört med Skolfederationen, det är att det är mycket högre krav på tillit, säkerhet, level of assurance som dyker upp på någon bild här för tidigare. Där vi måste ha certifikat eller andra lösningar för att kunna komma in i det. Men annars är det en federation som lever sitt liv. Den har andra attribut. Den talar om vilken tjänst du har i vården. Den talar om patienter och sådant. Ska inte blandas med de attributen som vi har i Skolfederationen. Men den löser samma uppgift. Och i det här så hänger vi in då GAFE och Office 365 som egna federationer. Och vi kan hänga in personalsystemen och ekonomisystemen och whatever som du då kan nå med federation. Och ibland så kan man använda, det kan räcka att du vet en identitet. Ibland får vi gå och hämta attribut i den här katalogtjänsten, metakatalogen, audit, whatever vi kallar det, för att det behövs till de olika tjänsterna. Och allt ihop detta för att... Den gick snabb. Vi ska kunna reducera så långt det bara går. Varje individ har en identitet, vi ska ha en inloggning och vi får single sign-on till alla tjänsterna. Fantastiskt. Mikael. Nexus och Stefan, du berättade ju en hel del här och ägde den här bilden som nog alla var lite överens om. Men Mikael, håller svensk identitet med om den här bilden? Är det så här det funkar? Ja, absolut. Och det är ju så att det är vi som står här uppe. Vi är ju möjliggörare för att koppla upp oss mot de här nya applikationerna. Så det är ju så. Vi ska ju vara möjliggörare och inte vara ett hinder. Bra. Absolut. Gunnar, vill du lägga till någonting? Jag vet att du gärna ville prata lite grann om hur man kommer åt de här sakerna i en sån här miljö också. Ja, det är ju, man kan ju lösa på olika vis då. Som sagt, man måste ju nå det här från någonstans. Jag tror att du hade en bild, Robert. Man behöver ha någon typ av portal eller någonstans där man väljer var man ska gå någonstans. Oavsett om det är Sambi eller om det är nu Skolfederationens tjänsteleverantör eller om det är Office 365 eller vad det är för någonting. Så bara man har en gemensam portal av något slag framför. Kanske någon av de här leverantörerna av lärplattform har en portalverktyg där man kan välja från. Eller så är det lätt att göra i sin egen portal. Så man då därifrån väljer. Att man loggar in, kommer hit och sen kommer vidare. Så bara på ett enkelt sätt. Oavsett om det är federationstjänster eller om det är andra tjänster. Enkelhet är ju bra. Men jag tänker lite så här.
vi pratar enkelhet. Sen har vi pratat Samuel och då pratar vi lite komplexitet. Roland stod här borta och bläddrade bilder på OpenID Connect. Vi tittar på den här infrastrukturbilden. Kunde konstatera att det var ganska tung infrastruktur ute i en kommun där. Rätt mycket som kopplas upp. Kan det här upplevas som en komplext för en kommun? Kan det upplevas som komplext om jag som kommun kanske inte bara tittar på hela det kommunala perspektivet, utan jag väljer bara att titta på skolperspektivet? Och kan det inte vara så att jag kan hitta en enskild produkt som kan lösa mycket av det här åt mig istället? Helt enkelt hantera dagens problem i någon enskild produkt istället för att bygga upp alla de här standardiserade lagren av infrastruktur. Jag upplever att tar du ungefär som har ritat här då, med de här standardiserade lösningarna med skolfederation och annat, så är du ju också fri att jobba vidare. Du har en färdig struktur för allt vad du ska göra. Om du nu vill byta lärplattform eller om du vill byta något annat senare, så är allting färdigt. Och det är bara att jobba vidare. Så då har man målar inte in sitt hörn, utan allt blir färdigt när man sätter upp det. Men sen kan det vara ett visst motstånd för en skola, kanske lite jobb för en skola. Och det behövs definitivt dialog med IT-avdelningen att sätta upp det. Men har man väl gjort det, då är det väldigt enkelt att komma vidare. Jag tänkte också att jag ska lägga till det, att det är ju så inom många kommuner och skolor och så går man ju, vill man ju helst slippa all infrastruktur, och man vill, alltså alla såna här implementationer av till exempel skolfederation, så är det ju mycket samhäll, det är tekniktunga system att hålla reda på. Och det vi ser, det är ju mycket att man går till att det är mer tjänstebaserat, och så att man slipper att jobba just med de här teknikerna. Det är en sak som vi ser i alla fall. Och sen så också att om man tar nu skolfederation, någonting som Roland pratade om, det var ju mycket med apparna, hur man ska lösa det. Och där ser man att det kommer väldigt, väldigt många mobila appar kommer ju att komma. Och där faller ju just nu i alla fall skolfederation kort. Jag vet att man jobbar lite grann med på att ta fram en lösning just för mobilappar också. Så får vi se hur det är. Hoppas att det arbetet går bra. Ja, det var det. Och jag tror att det är väldigt mycket en informationsfråga. Jag har förmånen att vara med från när vi satt oss med ett ganska tomt papper för 4 år sedan och skulle göra skolfederation. Och alltså, det var ju ganska länge vi höll på att prata om vad är en IDP egentligen? Och så ritar vi snabba pilar fram och tillbaka och meddelanden som åkte. Det är ingen som har förklarat vad Samhäll, IDP och SP är idag. Jag tror det är första gången vi har haft en konferens där ingen förklarar liksom grundkomponenter. Det är ganska fantastiskt. Alltså, det tar tid att lära sig nya begrepp. Sen så måste jag säga, jag tycker det här är mycket enklare än den infrastruktur som fanns tidigare. Men det är nytt. Allt nytt är svårt. Det tar tid. Och vi pratar om när vi kommer ut, när man träffar kommuner och skolfolk. Vad är skolfederation? Oj då, det visste vi inte. Och hur fungerar det här? Det är en stor... Vi är fortfarande... Nå ut med informationen, skapa ett sug efter, ja men det här är bra, det här vill jag ha. Jag tror där är fortfarande en nyckel för att skolfederationen ska bli lyckosam. Det är fortfarande vi har ett säljjobb kvar att göra. Då har jag en sista fråga, kanske någon annan som har en fråga. Men vi pratar ju om standardisering, vi tittar på appar, vad kan vi göra där framöver? Och standardisering på sånt här, det tar ju lite tid att etablera de här riktiga standarderna, för att man kan inte bara jaga iväg en standard och hitta på någonting lite snabbt i vår kontext, i skolvärlden här, för att vi vill ju att standarder ska vara bredare än bara skolfederation. De ska nyttjas över hela världen, utvecklas, så att man måste hålla tillbaka det här lite grann. Och då tänker jag att det kan ju faktiskt dyka upp, jag skulle kunna göra kanske en Roberts inloggningstjänst som tar hand om alla de här problemen på en gång alldeles precis just nu idag. Finns det några risker med att göra ett sånt vägval? Kanske ledande fråga. Ja, nej men alltså, där ser man ju faktiskt att det börjar ju faktiskt komma sådana
tjänster där de samlar in väldigt många konton, att man får skapa egna konton och då kan man logga in till flera olika tjänster. Så att det börjar komma sådana tjänster är ju faktiskt på väg att komma. Och det man ska tänka lite grann på, det är ju då hur man agerar de här kontorna. Vad är livscykeln runt den här konton när eleven slutar och så vidare. För då kanske det ligger något konto där ute som du betalar för och som du inte har kontroll över. Det är väl det jag tänker på när det börjar komma upp sådana tjänster där det finns massa konton som ligger där ute någonstans som du inte har kontroll över i din centrala interna organisation. Det är ju intressant. Vi har ju inom Skolfederationen så vi pratat en del om provisionering. Och provisionering i det här sammanhanget, som jag ser det är att skapa ett konto när det finns ett behov då i en tjänst, i en applikation. Men också att ha en life cycle management så att du tar bort det kontot när den personen inte längre är en del av din organisation. Och att det ligger som en del i detta. Och tillsammans med det här med OAuth och appar och säkerhet så är det här med provisionering och life cycle management är ett område som jag tror är ett område där Skolfederationen kan utvecklas framåt. För allt som underlättar användarhanteringen i olika kontexter, i olika system, det gynnar saken. Ja, inte för att jag misstror dina kunskaper, Robert, på något vis. Men jag tror att det är vettigt att hålla sig till de större standard som man har, som Skolfederationen nu har blivit. De facto standard så att säga, där man då har samlösning, vi har en federation där alla är inne insatta i, alla tjänsteleverantörer och alla kommuner, alla skolor har möjlighet att gå med. Så jag tror det är bättre än Roberts federation. Jag ska inte starta egen business med Roberts inloggningstjänst. Jag tolkar budskapet tydligt. Har vi tid för några frågor utifrån? Det har vi. Ja, du plockar just upp tvåan, säger jag. Ja, men trevligt. Någon som har fråga? Nu har vi de här tre leverantörerna, det finns förstås många fler, men de står för en ganska bred bas i Skolfederation. Christer Rönnholm från Haninge kommun. Det finns ju vårdnadshavare som inte riktigt passar in i det här. Vi har ju ett par tusen i Haninge. Nytillkomna personer utan personnummer. Är det någon som har en lösning på det? Som jag var inne på förut, det är väldigt enkelt med e-ID. Men det är ju de som du talar om som inte har det. Och där får vi prata lite var en för sig här. Men i Mobility Guard har vi ett par lösningar. Så du kan då lösa även det och få tvåfaktor även för sådana utan personnummer. Man löser på ett annat vis bara. Så vi har sätt att lösa det också. Så du kan få en tvåfaktor, så du kan federera in och så du kan nå uppgifter de ska göra. Vi på Nexus, vi arbetar mycket med certifikat och vi erbjuder våra kunder att kunna utfärda certifikat till de som då man har behov av att kunna identifiera sig på ett säkert sätt. Och det kan vara ett certifikat på ett kort eller som ett mobilt bank-ID i din telefon, fast den har då bara en lokal funktion. Du kan använda den i din funktion, i din kommun. Det är du som delar ut det certifikatet. Du litar på det certifikatet. Det är inte en svensk e-legitimation. Ja, och från Svenska Identiteter, vi har en tjänst som heter e-medborgarkonto som just handlar om att ge ut konton och livscykeln runt kontot. Där vill man då som kund kan själv bestämma vilken nivå utav konton man vill ge ut. Och det är ända hela vägen upp dem. Gott, fler frågor? Annars så inser jag helt enkelt att jag går hem och avregistrerar min domän robertsinloggningstjänst.se och så tackar vi Gunnar, Mikael och Stefan för insatsen.